Spotlight Group, det är en koncern av ett antal fristående verksamheter som alla har ett gemensamt syfte, och det är att hjälpa tillväxtbolag med kapital för att kunna växa. Det är Spotlight Stock Market som är en aktiemarknad. Det är Sedermera Fondkommission som är en specialistfirma på kapitalanskaffning. Det är Marks and Corporate Law som är specialister på bolagsrätt och juridiken runt aktiemarknaden. Och också Nordic Issuing som är en oberoende flexibel organisation som är emissionstjänstspecialister. Spotlight Group har ju fått chansen nu att gå till marknaden och introducera sig själva. Det är väldigt glädjande, det är viktigt att få leva som man lär. Det ser jag väldigt mycket fram emot. Det finns ett antal fördelar med att vara noterad. Bland annat så får vi då chansen att synas mycket mer och få tala om det som vi brinner för, tillväxtbolagen och de förutsättningar som finns för dem. Men också att personalen till exempel kan bli delägare och följa med på vår resa och utveckling på lång sikt. Spotlight Group består av fyra olika verksamheter som är kompletterande till varandra men fortfarande oberoende. De kuggar i varandra och driver koncernen framåt. I Sverige har vi ett unikt småbolagssegment med flera hundratals noterade bolag. Spotlight Group är placerat i mitten av detta och i varje del av segmentet, vilket gör att i takt med att segmentet växer så kommer också Spotlight Group kunna växa. I Sverige finns det över 40 000 små och medelstora bolag. 10% av dem anser att tillgången till kapital är ett stort hinder för deras tillväxt. Jag älskar ju börsen och noterade marknader. Jag tycker att det finns det mest demokratiska vi har egentligen. Där kan man få hjälp med kapitalanskaffningar. Privatpersoner kan investera sina pengar och få dem att växa. Bolag får hjälp med sina tillväxtresor. Så jag tycker att börsen och noterade marknader är fantastiska. Och vi behöver utveckla dem mer. Vi behöver fler bolag på dem så vi privatpersoner också kan få en chans att investera i dem. En börsintroduktion för oss är ju viktig då vi får en synlighet. Vi får leva som vi lär och vi kommer garanterat också kunna utveckla våra befintliga tjänster för våra bolag när vi lever i den här miljön själv. Jag brinner ju för att tillväxtföretag ska få tillgång till kapital för att kunna växa och utvecklas. Jag är övertygad om att det är framtiden och bra för samhället och för Sverige. Det skapar arbetstillfällen, det skapar människor i sysselsättning. Det är bra för Sverige AB och för Nordens olika länder på samma sätt. Och vi är helt övertygade om att av den mängd bolag som behöver kapital för att växa så har vi tjänster som i framtiden kommer att kunna hjälpa dem med det. För att kunna uppnå Spotlight Groups långsiktiga målsättningar så har vi också en strategi som går ut på att vara en viktig debattör i samhället kring fördelarna med börsnotering. Vi måste nå ut till fler bolag så att de förstår att det finns som ett alternativ och vilka fördelar som det har. Samtidigt kan vi själva i vår koncern spinna ut nya verksamheter som är börsnära och som kan kugga i övriga verksamheter. Strategin är såklart att växa. Där vi ska växa, och det gör ju vi om vi jobbar med tillväxtbolag och följer med på deras resa. Att i det också såklart identifiera nya affärsområden, nya tjänster vi kan erbjuda som både hjälper oss och hjälper bolagen. Och det hjälper också samhället på sikt såklart om vi får ännu fler bolag som växer. Spotlight Group är själva ett tillväxtbolag och vi ska fortsätta växa. Vi ska växa med mer än 10% per år och vi ska göra det med en vinstmarginal på över 10%. Vår framtidsvision är att göra det långt mycket mer tillgängligt för många fler bolag och få tillgång till den här möjligheten att skaffa kapital för tillväxt och uppmärksamhet och börsens övriga fördelar.